Hej, rättvisa. Rättvisa är awesome. Det finns inget bättre än rättvisa. Det finns inget bättre än att sköta sitt jobb, få sin lön och se till att staten inte har smått allt sin ens löneskatt. Utan man ser att det lönar sig att arbeta och att man kan vara med och bygga upp Sverige utan att bli bestraffad för det istället för att sitta hemma och löka. Det var riktigt rättvisa.